Hi everyone and welcome to Songs Hit on Art and me Annika Göran Rodell and my vlog about artful leadership for change. And conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist 103 years old. En ny dag. Annika, vad du säger att vi ska kanske prata om döden. Ja, men var det inte Astrid Lindgren? Hon sa ju alltid när hon pratade med sina väninnor så pratade hon först döden, döden, döden. Innan hon kunde prata om något annat. Ja, är man 103 år så klart att tanken snuddar ju. Nej, men jag tänkte att det kanske kunde vara intressant att prata lite om det där med döden. Det är ju så tabu. Och det är klart att tankarna finns ju där. Även hos mig. Jag menar, det kan ju hända vem som helst av oss. Men att du ändå är 103 och hur ska det bli när inte du finns längre? Och vad tänker du själv? Ja, jag tänker ju till exempel så kan det ju ofta sägas att 2030 eller om några år så ska det och det ske. Åh, tänker jag, liksom, det liksom hajar till i mig. Oj, då kanske inte jag får vara med. Hur är det? Ja, det måste jag säga att jag känner mig så mitt i så att det blir tvärstopp och konstigt. Jag ryggar tillbaka. Jag tänker på det, men ändå är det ju bara något som alla, då tänker jag ibland, alla, och så räknar jag upp när alla måste vi vara med om det här. Ja, det är ju en förutsättning också för livet. Och att man har det där med sig på något sätt, och jag vet att jag har beställt några böcker som jag tänkte vi kunde titta lite på i sommar. Men en bok som kommer i höst av Pema Chödrön är en bok som heter How We Live is How We Die. Så som vi lever är så som vi dör. Och det måste du läsa för mig, Annika, när den kommer. Ja, jag tänkte det kan vara bra att ta lite fasta på några olika andra personer som har funderat på de här frågorna. För att det är ju ytterst nära oss hela tiden. Och jag tänker med, det är också någonting med att vara, alltså att vara motståndskraftig, att vara resilient som det heter idag. Eller som det också kan heta. Så handlar det ju också om att kunna vara liksom i både med livet och med döden. Vi är ju med livet och döden egentligen hela tiden. I årstiderna i naturen till exempel. Men också tänka med sådana saker som händer i de här skjutningarna som har varit i både Oslo och Köpenhamn och kriget och i Ukraina och man är med döden, men man behöver också kunna vara med livet samtidigt. Det är som att man är i olika parallella världar som man hur övar man sig på att vara i de där, att vara där liksom levande trots allt. Ja, men man kanske kan hjälpa sig själv genom att tänka och fundera över hur över de här givna framtiden. Mm. Jag för min del, det var ett sommarprogram med Sörlin. Ja. Jag känner, men du kommer ihåg namnet, ja. Och han talade om sin panikångest. Och det har ju jag själv varit med om. Mina senare tonår och fram igenom hade jag väldigt mycket panikångest. Och
det innebär att man plötsligt kan inte andas. Man är helt liksom... Ja, det är obeskrivligt obehagligt i alla fall. Men jag har växt ifrån det. Det är väldigt lite jag har det nu, men... Men sa inte han, jag lyssnade också på honom, ja, att han sa någonting om att han dör lite varje gång då? Liksom. Ja, men... Ja, just det att man upplever att nu dör jag. För man kan inte leva utan andas. Och den är så ångest... andningen är så hemma så att man tycker man inte får luft och någonsin kan skaffa sig mer luft. Men det känns ju lite, ibland så kan det kanske vara bra att få uppleva sådana där tillstånd. Det ger en mening åt livet också, hur viktigt det är att leva fullt ut och slippa det här. Det är en livskänsla bara att man kan klara sig utan den här ångesten. Mm. Men vad har varit det viktigaste då för dig att komma förbi det där, tror du? Jag vet inte riktigt vad jag gör, men jag har en erfarenhet som gör att jag kan lita på att det går bra. Eller att det går över, att jag nästan kan säga det. Men det finns ju en väldig rädsla hos dig. Ja, och fortfarande det, så fort du får natten kan ju ha såna här upplevelser på något liknande sätt. Men ibland. Dagen kan ju också, när man sitter och äter med dig, så ibland får du halsen och då blir det väldigt... Ja, men det beror väl på att jag har någon lite trånghet. Men det kan vara lite så här halvkontakt med döden då liksom. Ja, men du, det är ju samma, det hör ju till den här fobin. Ja. Att jag kunde ju plötsligt... Så när jag satt vid matbordet så kunde jag... Var jag tvungen att gå ifrån och jag kunde inte ta en bit till. Och fick jag smyga mig till skafferiet eller kylskåpet på kvällen och ta lite i sänder. Och för jag var så hungrig. Men den där fobin, varför får man den och varför blir det så? Men jag tänker att det kanske också startade eftersom du hade kikhosta när du var 3 veckor och de sa att du inte skulle överleva det. Ja, man vet ju inte om den skräcken finns i kroppen. Det är intressant att du säger det, men det påstår också att jag hade kikhosta och det går inte att överleva för en 3 månaders baby. Så jag tänker att de upplevelserna kan ju ha skapat ett trauma i dig. Ja, det har jag. Det vet jag inte, men det är inte omöjligt. För det hänger ihop med så mycket av vad som händer i ett liv. Men jag tänker att öva sig på det här då är ju viktigt. Speciellt det här med andningen då. I förhållande till om det ska vara så att så som man lever så dör man. För du sa att det är något av ditt största skräck för döden, det är det här med andningen. Ja, men det vet man ju att till slut så kan andas man inte och då dör man för hjärtat upphör. Ja, men det behöver ju inte vara en skräckupplevelse. Pappas död var ju inte en skräckupplevelse i andning. Nej, det är sant. Det behöver ju inte vara så. Nej, vi var ju väldigt förvånade alla. Det kan vi berätta om. Men, ja, det kan vi ta en annan gång. Det var en fantastisk upplevelse. Ja, det var det. Ja, det har du rätt i. Så ta med dig den. Det behöver inte vara så. I regel känner jag mig trygg och lever lyckligt tycker jag och glad och tycker tillvaron är bra. Vad härligt. Ja. Men du, vi kanske fortsätter med det temat lite framåt. Ja. På olika sätt.
vart, vilken riktning, vad tror du den bär till? Jag vet inte, men jag kanske får den här boken nästa vecka. Ja, så får vi läsa den, får vi se om vi norsk... får någon relation till den. Jag tror att det är en norsk filosof, jag har bara hört talas om den, så att vi får återkomma. Ja, spännande. Ja, men thank you for listening to us, and we hope you think this is interesting and that you come back next week. Bye. Bye.